tre spontanbiljetter, Sverige-Danmark. Jag och Olle, direkt på. Sean. Lite bakgrund. Han är i grabbgänget som alltid ser till att alla grabbar är fräscha. Hörru, du ska inte ha någon strumpa på det, eller? Jo. Så dealen var hårklippning och en bra pump. Betting. Sverige-Danmark. Sverige-Danmark, jag skulle faktiskt säga att det blir 2-1 till Sverige. 2-1 till Sverige, och det? Oh, jag tänkte säga 2-1. 1-1. Till vem? 1-1 till Danmark. Jag ser 3-1 Sverige. Gudetti hattrick. Du har inte läst tidningarna senaste dagen. Jag har skadat. Ja. Nice. Kom. När 0-0. Vad säger vi, Sean? Inga mål. Katastrof.